30 sekunder. Femton sekunder. Startbilen är i rörelse. Klart för start. Pony SM, kategori A. Och de 12 ponyhästarna med mindre än 100 meter kvar till start. Och startbilen släpper iväg fältet. Öppnar bra, det gör två Gransjöns Kiara som tar hand om täten. Andra nummer ett, Nordan Åkers Ferlin. In i den första svängen, två Gransjöns Kiara i ledningen. Andra, två, ett, Nordan Åkers Ferlin. Sedan nio, Månstorps Opal. Därpå innerspår även nummer fem, Månstorps Vinnie 11, Emeros Henning. In i den första svängen, två Gransjöns Kiara där framme i täten. Liten lucka till andra som är rätt, Nordan Åkers Ferlin. Sedan nio Månstorps Opal i andra spår längre ner, nummer 11, Emeros Henning. Strax ur den första kurvan, två Gransjöns Kiara i täten. I vida spår längre ner ser vi även nummer 12, Gransjöns Krummelur, ute på den första långsidan. Två Gransjöns Kiara leder före nummer 1, Nordan Åkers Ferlin. Där i andra spår 9, Månstorps Opal, första 500 meterna, kilometer 2.09,9. På utsidan 9, Månstorps Opal, i tredje spår finns 11, Emeros Henning. Där på innen även nummer 10, Smedens Betty Boop. Tittar vi längre ner i fältet, finns på innerspår 4, Månstorps Varenne. Diskvalificerad nummer 3, Scott Snalle, Tyra Westerlo. Där finns längre ner på innerspår 7, Månstorps Extra. I andra spår även nummer 5, Månstorps Vinnie. Längre ner i fältet, nummer 12, Gransjöns Krummelur. Där finns avslutande 6, Månstorps Unik. Strax ut på den sista bortre långsidan leder, gör två Gransjöns Kiara. På utsidan 9, Månstorps Opal, i tredje spår nummer 11, Emeros Henning. Dessa tre hästarna på bredd här nu när vi är ute på långsidan. Två Gransjöns Kiara i ledningen har varvat på 2.10,1. Starkt en bit ut i banan. Går han nummer 11, Emeros Henning, rundar fram som tvåa när vi strax ska in i slutsvängen. Två Gransjöns Kiara i täten. 11, Emeros Henning på utsidan. Där som tredje nummer 9, Månstorps Opal. På innerspåret, Nordan Åkers Ferlin. Sedan 10, Smedens Betty Boop. Mitt i slutsvängen, två Gransjöns Kiara. Då galopperar kort nummer 11, Emeros Henning. Mitt i slutkurvan, strax ur den. Två Gransjöns Kiara leder fortsatt. 11, Emeros Henning finns där på utsidan. Tredje, 9, Månstorps Opal. Strax inför upplopp i Pony-SM leder och gör två Gransjöns Kiara. Två Gransjöns Kiara på utsidan, nummer 11, Emeros Henning. 11, Emeros Henning kopplar också grepp här när vi är inne på upploppet. Andra nummer 9, Månstorps Opal. Försöker en bit ut i banan, gör nummer 1, Nordan Åkers Ferlin, 100 meter till mål. För 11, Emeros Henning. Två Gransjöns Kiara finns fortsatt på insidan. Andra 9, Månstorps Opal. Långt ut, ett nummer 1, Nordan Åkers Ferlin. Grepp för Emeros Henning. Nordan Åkers Ferlin närmar sig den sista biten in mot mål. Med det, Emeros Henning! Diskvalificerad nummer 5, Månstorps Vinnie.
Då har vi resultatet klart ifrån Ponesem. Här segrar nummer 11 Emeros Henning tillsammans med André Olofsson. Två nummer 1 Nordan Åkers Ferlin Molly Skoglund och trea nummer 9 Månstorps Opal Tindra Olsson. Hon är följden alltså 11-1-9. Emeros Henning som är uppförd av Inga Lill och Jon Hyttring. Det är Herman Sundbom i Skara som både äger och tränar Emeros Henning. André Olofsson körde till seger. Och prisutdelare här är Filippa Eld, ordförande i SPTF. Seger i svensk mästerskap kategori A. Ett mycket spännande upplopp med Emeros Henning och André Olofsson tar hem segern. Och vi välkomnar André ut på podiet så ska vi få en varm applåd till André Olofsson alltså med Emeros Henning. Och han ska få en blombukett och en stor och fin pokal. Grattis! Tack. Vad tänker du på just nu? Jag vet inte. Jag var så nära på att vinna Åbergs också med han och elitloppet och allt. Men idag stämde det. Vad var det som stämde till er fördel? Jag vet faktiskt inte. Jag tycker det har stämt i de mesta loppen fram till upploppet. Så det var väl lite skillnad idag. Hur upplevde du sista 100 i det här loppet? Jag kände väl att jag ledde väl med några meter ner till de andra. Men sen så kom den fort längst ut i banan. Och jag mötte den senast också. Den är snabb när den kommer. Så jag var inte helt säker. Han var trött de sista metrarna. Men det gick. Vem är du, André? Jag är 15 år och jag har hållit på med det här ett bra tag. Pappa har stora hästar och jag fastnar väl genom han i travet. Och du har en lik som på min en dress som är väldigt lik Fredrik B. Larssons. Vad är ni för connections? Pappa har ett tal hästar hos han och det är väl så det går till. Vad drömmer du om? Det är väl att jobba med det här och åka runt. Det låter som en bra dröm. Hur ska man fira det här? Jag vet inte riktigt. Det blir en lugn väg hem i alla fall. Men jag vet inte. Stort grattis. Tack. Och Herman Sundbom är tränare och så pass mycket känner jag Herman att det är inte Herman som står här. Men kan det vara Hermans mamma och pappa? Ja, det är jag som tränar Henning. Och jag får tacka dem som tränar med mig på Axvalla. Storhästarna som verkligen matchar honom.
de får hålla igen sina storhästar ibland för att han går upp i galopp. Han ska inte slappa om dem. Så han har verkligen en vinnarskalle. Och vad är Herman? 21, 22? Han är 20. 20, så ni har haft den här hästen väldigt länge förstår jag? Ja, sen han var 3 år. Så, ja. Hur coolt är det här då? Ja, man kan ju inte sälja en sån häst. Det är bara att fortsätta att träna. För det här måste väl vara som en familjemedlem? Ja, absolut. Han hotar mig med att slå mig, sparka. För han vet att det är tävling på gång. Och sen kan jag nästan inte släppa han i boxen utan han ska ha sällskap hela tiden. Så det är lite problem när vi har övernattning. För han får följa med överallt. Är det någon väninna sån där som liksom läser Svensk Damtidning eller så korsord på fritiden och så skickar någon bild och så sitter du när du kör en shetlandsponny i regn? Det har aldrig hänt. Det har aldrig hänt? Nej. Hur firar ni det här då? Det får nog bli champagne ikväll. Det låter bra. Mm. Stort grattis. Tack. Henning som han heter verkar ha mycket personlighet. Han vinner alltså karriärens 28:e seger. Den 11-årige Wallaken som betyder så mycket för familjen Sundbom. Emros, Henning och André Olofsson alltså vinnare i Ponesem kategori A. I'm blue.